Vi går över på morgonens första ämne som är veckans comeback. Och här handlar det ju givetvis om Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson som i en intervju i SVTs Skavlan i veckan meddelade att han återkommer till partiarbetet efter en 5 månader lång sjukskrivning för utbrändhet. Den här sjukskrivningen den går ut den 31 mars och därefter så kommer alltså Åkesson gradvis att trappa upp sitt arbete. Anders, vad är det för Jimmy Åkesson som kommer tillbaka i arbete? Det har spekulerats i att det ska vara en väldigt skör partiledare som kommer tillbaka. Och jag vet att när jag såg de här klippen ur intervjun tidigare i veckan, då tänkte man så här, undrar om han verkligen är mogen att komma tillbaka, för att han såg just skör ut. Och det var han ju inte, utan här såg man att det är en Jimmy Åkesson som verkligen är på väg tillbaka. Han berättade dels om sin sjukdom och tog upp allting när det gäller den, åtminstone väldigt mycket om vad han har fått för behandling och så. Sen fick han rätt många tuffa frågor också, inga unika frågor han har fått de här frågorna för, men de kunde han då svara på det sätt som han brukar göra. Så jag tyckte att vi såg en Jimmy Åkesson som verkligen är på väg tillbaka. Vad var det mest anmärkningsvärda då, tycker du? Det tycker jag nog ändå var att han berättade om vilken behandling han får. Han pratade om att han får ta antidepressiva mediciner, pratade om sin ångest, även om det här spelandet och hur hela den här bilden hänger ihop. Han har ju spelat bort på sån nätkasino en oerhörd massa pengar under valåret. Och att han faktiskt berättar detta och står för det, det tyckte jag faktiskt var väldigt intressant. Jag tror också att när det gäller det här med att personer faktiskt kan må illa och att man söker hjälp för att få hjälp till självhjälp, om man säger så, att det är rätt bra om offentliga personer berättar det. Det är inte unikt att just han gör det heller i och för sig, men jag tycker det är bra att han gjorde det. Ja, men det är så himla offentligt och så himla öppet. Tycker jag ändå är lite ovanligt för en politiker i den här positionen. Finns det någon baktanke med det? Varför förväntar Jimmy Åkesson sig väldigt mycket medlidande? Det får han säkert per automatik. Det tror jag säkert, inte minst eftersom han då i sin roll som partiledare kommer att besvara tuffa frågor. Och det vet vi att det är ju journalisternas roll. Man måste ställa tuffa frågor, ifrågasätta alla politiker egentligen. Och det kommer Jimmy Åkesson att fortsätta leva med. Men samtidigt, människor som har fått den här typen av behandling, som tar antidepressivt och har gått igenom den här resan som man har gjort just nu, ofta vill man prata om det, kanske inte offentligt, men man pratar om det människor runt om. Så det där tycker jag nog snarare är i linje med hur människor reagerar. Jag tror att han någonstans är ganska stolt över att han har gjort den här resan och att han vågar berätta om det där. Nu spekulerar jag lite grann. Men jag konstaterar också att den där intervjun var bitvis tuff och han... Jag tyckte att han var ungefär som vanligt faktiskt, så han kommer nog tillbaka. Kommer det funka gå på halvfart? Det har jag verkligen betvivlat. Jag pratade med bland annat Sverigedemokraternas partisekreterare nu och de har ju verkligen bäddat för att han ska kunna komma tillbaka. Kanske inte heller på halvfart till att börja med, utan man ser att han ska vara med på möten och så. De är väldigt måna med att han ska finnas där. För att Sverigedemokraterna har ju gått bra i opinionen under den här perioden när han varit borta. Men det är inget parti som mår bra. Många splittringar och falangstrider.